Sen har vi diverse flex. Hytten ruskar, hastigheten är kanske inte alldeles så här stort och bra, utan det tar ett tag innan saker och ting rullar iväg. Då har vi snart i mål 27-19 för Thomas Bergman. Och det är 80 km som gäller för honom. Ja, vi åker lite veteran med grabbarna Carl Olsson och Per Gunnarsson. Två stycken identiska bilar som sagt. Det här är alltså gamla krigare som vi här. Det är förhållandevis unga grabbar. Det är snudd på att lastbilarna är äldre än grabbarna. Inte riktigt kanske, men så är det. Vi har en Gunnarsson i högerbanan som nu åker en timmerbil. Medan Carl Olsson i vänsterbanan valt att köra grusbilen. Ja, det är inte bara att komma iväg med fullt lass. Det väger en hel del, den där raven och även högen på flaket.